Och då är det, ni jobbar på ABF? Det stämmer, vi jobbar på studieförbundet ABF, ABF Sörmland, fast här i Nyköping. Och Jalla Mamma, alltså inte Jalla Mamma, utan det är Jalla Mamma. Mamma, ja. Jalla Mamma, det stämmer. Helt rätt. Berätta om vad det här är för projekt. Det här är ett projekt där vi synliggör kvinnor som inte har gått i skolan i Sverige och kommer hit och har barn, hamnar i hem där deras barn får lära sig svenska. Och de fastnar där. Och som sagt, man går på SFI, lär sig skriva och räkna och lär sig sådana saker, men man lär sig inte prata. Så att här pratar vi om allt möjligt. Pratar med varandra och pratar svenska hela tiden. Det är lite lätt för kvinnor inom vissa grupper att de hamnar hemma, eller framförallt inte kommer in i det svenska samhället på det sätt som kanske framförallt ungdomarna gör förstås, men även männen. Ja, det är väldigt vanligt, och jag har också märkt att även om de då är kvinnor som kommer från samma länder och bor i samma område, så umgås de heller inte med varandra. Vilket jag har sett att nu har jag upptäckt att de gör det när de träffas hos mig. Och då har jag till och med sett att de umgås med varandra till och med fast de inte har samma språk. För då pratar de svenska med varandra. Så det är jättehäftigt. Hur gör ni då för att nå de här? Nej, men vi har ett samarbete med Arbetsförmedlingen, så det är egentligen Arbetsförmedlingen som plockar ut kvinnor som kommer sen senare till oss, och sen så jobbar vi med dem i grupper, i studiecirkelgrupper, 6 månader åt gången. Så just nu har vi 2 stycken grupper igång, en förmiddagsgrupp och en eftermiddagsgrupp. Hur många är det i varje grupp? Ja, från början var de 7 i varje grupp. Det har ändrats lite med tidens gång. Någon har börjat någon kurs och någon har slutat för att få något jobb och så här. Så det händer lite, men det är ungefär 12 vi är kvar, tror jag. Ja. Vad innehåller de här kurserna då, eller cirklarna? Ja, men det innehåller, det är framförallt, skulle jag vilja säga, att prata svenska, att lära sig att kommunicera, att bygga meningar och att våga börja prata. Så att när du möter någon på gatan så kan du liksom börja kommunicera och inte vara rädd för det. Eller att när du möter en arbetsgivare så ska du också kunna på svenska berätta vad du är bra på och varför du vill ha just det här jobbet. Och för att kunna finnas och agera på ett bra sätt i samhället helt enkelt. Sen är det ju också just den andra biten som är just samhället. Att lära sig om samhället. Hur det svenska samhället ser ut, hur det är uppbyggt. Och då jobbar vi jättemycket med olika sinnen. Inte bara läsa, skriva, sitta vid skolbänken, utan mycket promenader, gå runt och titta på staden, se olika byggnader, olika saker som barnen kanske pratar om hemma, fast du inte har en aning om vart de ligger och vart de finns. Men alltså massor av olika saker. Det är cykling och det blir jättemycket svenska i cykling. Svordomar? Ja, det kanske de inte har lärt sig, men lite kanske. Ja, det är nog mer på deras språk de så här i sådana fall, som inte jag förstår. Lite mer då kring alltså, svenska sättet att förhålla sig till varandra och koder och sånt där. Kommer ni in på det finliret, eller blir det de här större dragen om vad det innebär i det svenska samhället? Nej, det kommer man nog in på, men det kommer man ju in på. Jag märker att man kommer in på saker och ting. Planerar jag en dag så brukar den oftast inte se ut så på slutet, utan det händer saker och ting, någonting händer. Och därifrån kommer man in på såna här småsaker till exempel. Och då kommer man in på de här småsakerna som kanske är koder och såna här saker. Det kan vara svårt att liksom förstå ens för mig, för mig är det så naturligt. Men jag upptäcker dem under resans gång, så att mycket sånt är det. Får ni reda på någonting alltså, om oss i Sverige som har bott här jämt? Jag tänker bara när ni pratar mycket med de här, de upptäcker saker kanske och frågar saker som vi inte har tänkt på själva. Eller? Jo, men det är ju så att vi är ju såklart ett speciellt folk som alla andra folk är speciella. Liksom. Och det är väl mycket det som, jag kommer ihåg en grej från ett tidigare projekt jag jobbar med. Då frågade man på allvar ifall svenskarna var rasister, för att man upplevde att man gick till exempel på Storgatan så tittar man bort när människor kom då liksom, eller tittar ner i marken och så. Och det är väl väldigt mycket fick jag förklara att
Jag tror att Sverige är ett ganska blygt folk som inte är så kontaktskapande överlag generellt. Så är det ju inte med alla såklart. Men vi har lite den mentaliteten, alltså, eftersom vi bor i ett kallt land tror jag. Liksom. Jag tänkte just på att till exempel om en trapp på ett gång eller sådär, om man möter någon som man inte direkt är vän med, så man hälsar knappt på den. Det är mer av tvång. Ja, och på gatan samma sak där, man hälsar inte på folk som man inte känner. Nej. Men det kanske man gör i andra länder. Ja, så jag tror att de har en annan kultur än vad vi har, som är kanske mer öppen. Och det är väl det de märker, att det är en skillnad när de kommer till Sverige, så att säga. Ja, de blir väldigt ensamma, det är det de här kvinnorna märker. Är de ensamma med sina barn, då blir de ensamma i sina länder, så tar man hand om varandra, man tar hand om barnen. När barnen är ute och leker så är det någon som alltid ser till barnen. Men här har de ju upptäckt att en del av dem har ju inga män och har bara barn. De upptäcker att de är väldigt, väldigt ensamma. Så där är nog en stor skillnad. Det är ju många gånger, eller vi har ju upptäckt det, att de ofta säger att det kanske är Helena som är den enda vita kvinnan de egentligen känner på riktigt, och som de törs fråga om hur ser Sverige ut och vad är Sverige för någonting. Liksom. Så att, När de här kvinnorna började hos mig så fanns det en kvinna som hade tagit en spruta, och resten av dem var vaccinerade, och de skulle absolut inte vaccinera sig. De var livrädda. Jag ägnade 2 veckor till, tror jag, och vi pratade vaccin, vi pratade covid-19 och vi pratade om vad man var rädd för och alltihopa. Idag har jag alla vaccinerade. Niklas Eriksson och Carina Dahlström från ABF i Nyköping.